Hejsan! Jag fick tillbaka en multimeter av en student som inte verkade funka, sa studenten. Och det stämmer nog, multimetern har jag här. Så om jag trycker i våra provkablar här, går till 2 volt spänningsområde och kollar vad det är för spänning på det här batteriet så visar det absolut ingenting. Så jag tänkte öppna och kolla om vi kan se vad det kan vara för fel. Öppna här. Och här har vi de här två skruvarna som håller ihop lådan. Jag kom en ut. Skruvmejseln är lätt magnetiskt, så de fastnar på skruvmejseln. Och eh, då är vi inne i multimetern. Och vi väntar nu. Okej. Okay. Det har jag inte sett tidigare tror jag. Det som är ljusgrönt här på kortet, det är ledningarna. Det är samma typ av ledningar som är kablar, fast de sitter då på det vi kallar för ett kretskort. Och de knyter alltså ihop de olika delarna och de här hålen som vi har här nere det är våra tre anslutningar för provkablarna. Och eh, den här säkringen som vi har den brukar på de flesta multimetrarna vara ansluten på milliampere-anslutningen, Yes! Um, och den där anslutningen är inte sällan också delad mellan olika funktioner. Då kan vi bara titta på vad vi har för annan multimeter. Här har vi en annan multimeter. Där står det också Volt, Ohm och milliampere på samma anslutningskontakt. Det är lite annorlunda för den här stora multimetern där vi har Ampere och milliampere separat från Volt och Ohm anslutningen. Så där måste man skifta över hela tiden. Och sen har vi min lilla multimeter här också. Där har vi också strömingången på vänstra sidan här och allt annat ligger på höger sidan. Hur ser det ut på den här multimetern? Den här multimetern likadant. Okay, det är kanske inte så konstigt, det är samma företag som det som vi visade nyss. Och där har vi också milliampere och ampere här borta. Sen har vi mikroampere här nere och sen har vi volt, ohm och hertz och allt annat här borta. Men här är det nu alltså så att det är delat och vad betyder det? Jo, om vi tittar hur anslutningen ser ut, då går det från den här kontakten rakt in i säkringen. Den här vita saken här är en säkring och det är absolut ingen fortsättning av de här trådarna under säkringen och sen fortsätter det och gå till den här sidan. Som sagt, så här brukar det se ut men voltmätningar brukar vara kopplade förbi den här säkringen i många multimetrar. Så att man fortsätter, fortsatt kan mäta volt spänningar och resistanser, även om säkringen skulle vara trasig inte så i den här multimetern betyder om den här säkringen har gått, då har vi ingen funktion alls längre. Ähm, låt oss se om den här säkringen har gått äh, och då tar vi och mäter. Vi mäter helt enkelt dess resistans. Och äh, den visar att resistansen är oändligt. Många megaohm. Ähm, den leder inte längre. Så i det här fallet var det en bränd säkring och det betyder att alla andra som har av någon anledning bränt sin säkring faktiskt kommer ha en icke-fungerande multimeter tills man går och byter den här säkringen. Har det hänt så kan ni höra av er till mig. Jag har säkringar så ni kan få en ny säkring. Okej, okay, här är jag tillbaka med några stycken säkringar. Um, de här ser ut så här. Den här har ett keramiskt hölje som är lite bättre, lite säkrare. Men till den här multimetern spelar det inte, inte så stor roll. Här har vi en vanlig sådan glassäkring. Och uh, hur funkar en säkring? Inuti säkringen, först har vi säkringens två anslutningar. Uh, är Som är av metall. Leder, alltså ström. Och sen har vi Sen har vi ett isolerande rör, det ser nästan lika svart ut här. Och så har vi en tunn metalltråd. som går från ena sidan till den andra sidan. Och eh, om det går ström genom den här tråden så värms tråden upp. Om det går för mycket ström så blir den glödande som en glödlampa under en kort stund och sen brinner den upp. Och då är det isolerat mellan båda sidor. Och det är det som har hänt i den här multimetern. Um, det krävs inte mycket ström. De är specifierade för en halv ampere, 0,5 Ampere, 500 milliampere. Och äh, råkar man hålla i ett sådant batteri med proberna och multimetern står i milliampere området där alltså multimetern själv har en låg resistans. Då är det relativt lätt hänt att det går tillräckligt mycket ström så att den här säkringen brinner upp. Så, ny säkring i. Ähm, jag låter bli att skruva ihop baksidan här. Låt oss bara se att det funkar. Och då tar jag de rätta två, två kablarna här igen. Oj, Oj. Nej, det var fel kabel. Ja, det är för många av dessa liggandes på skrivbordet här. Så vi tar kommen och det här. Jag tryckte lite för hårt här. Så. Vi är i voltområde och vi tittar hur det ser ut för det här batteriet och vi ser att vi, ser att vi får siffror här på displayen om jag har en bra kontakt. Då har vi de 0,8 volt som den här urladdade batteriet fortfarande har och multimetern är lagart. Yes.